Märta Levander-Ky heter jag och jag ska presentera vårt bolag Gasporox. Och vi jobbar just med framtidens kvalitetskontroll av förpackningar. Och det handlar om så allt från livsmedelsförpackningar, såsom sallad. Det kan även vara dryck. Och det är även mycket läkemedelsförpackningar. Okej, så låt oss berätta kort om Gasporox. Vi är ett bolag från Lund. Vi jobbar då med kvalitetskontroll direkt på produktionslinjen. Vi använder en patenterad laserteknologi och vi är listade på Nasdaq First North sedan 2016. Vi är ett team om drygt 10 personer och vårt fokus är försäljning och det är det vi jobbar med att öka hela tiden. Och jag hoppas flera av er kanske har noterat att idag släppte vi kvartalsrapporten första med svarta siffror för moderbolaget. Vi har också ett dotterbolag, GPX Medical, som ni kommer att höra lite mer om. Så vad jobbar vi då med? Jo, som ni alla vet så blir vi fler och fler människor. Och alla vi människor konsumerar livsmedel, läkemedel och dryck. Och det här är en utmaning, för vi vet att vi skapar mer och mer klimatpåverkan. År 2015 förväntas vi vara 10 miljarder människor. Det här ger ett ganska stort avtryck och det är väldigt viktigt att vi har en hållbar produktion. Och man vet att livsmedelsproduktion står för en stor mängd av koldioxidutsläppet. Man vet också att en tredjedel av det som producerar når inte ut till oss konsumenter. Svinn och kvalitet är en stor utmaning som vi måste lösa. Och en lösning är just förpackningen och att packa med en särskild gas, så kallad skyddande atmosfär. Och det här är inget jag hittar på, utan det är vad forskarna säger. Här är ett citat från The Guardian där man visar att ett effektivt sätt att reduce food waste is to improve packaging, for example, by using modified atmospheric packaging, MAP. Det vi på svenska kallar skyddande atmosfär. Vad är då skyddande atmosfär? Jo, när vi som konsumenter köper en vara så tänker inte vi alltid på att det är faktiskt packat i skyddande atmosfär. Men vänder man på det och tittar på det finstilta så kan man börja se, okej, den här har en månad hållbarhet, men en öppnad förpackning håller i 3 dagar. Och tittar man ännu noggrannare så står det packad i skyddande atmosfär. Det är alltså den skyddande atmosfären som gör att den har så här lång hållbarhet och ger denna hållbara produktion. Och det man gör är alltså att man har en särskild gas i förpackningar. Det är ingen märklig gas, men det är just gasmixen. Det handlar om koldioxid, syrgas och kvävgas. Och genom att ha rätt blandning på dem så får man en lång hållbarhet. Och det gör att producerade varor når ut till oss konsumenter med god kvalitet. Det här är inte några förpackningar, utan man uppskattar att det finns 500 miljarder förpackningar årligen som har den här skyddande atmosfären. En utmaning dock är kvalitetskontrollen. Hur kontrollerar man att den har rätt gas och att den är gastät? För det är ju så man får den här goda egenskapen med lång hållbarhet. Och det är här vi kommer in. Det är det här Gasporox jobbar mot. Kvalitetskontroll inom det här segmentet regleras såklart inom både EU och USA i det man kallar HACCP. Och här säger man att man måste sätta upp kritiska kontrollpunkter, både att mäta gasen och mäta att förpackningen är gastät. Så det här är del av produktion idag. Men en utmaning är hur hanterar man det? Typisk kvalitetskontroll i produktion sker med automatiska system. Man har en våg som väger alla våra producerade varor. Man har en kamera eller vision-system som kontrollerar det. Man har en röntgen eller metalldetektion som kollar att det inte är något främmande objekt i kycklingen vi köper. Men utmaningen är gas. Gasen mäts idag manuellt och även läcktestning. Och det manuellt menas alltså att man tar stickprovskontroller. Man tar då förpackningar och sticker hål på dem, suger ut gasen och mäter dem. Det här är manuella tester, det ger stort svinn, det är ineffektivt och det ger en osäker produktion. Men det är det här som man använder främst idag och man måste ju göra det här också som ni ser med regelkravet. Så då har man protokoll där man har operatörer som står och tar de här enligt ett schema. Allt från var 50 minut till kanske en gång i timman tar man 5-10 förpackningar. Så massiva manuella tester som oftast ändå bara kasseras eller packas om. Gasporox lösning är ju en helt automatiserad lösning där du får, precis som i dina andra kvalitetskontroller, får du kontrollen direkt på produktionslinjen. Och det gör vi då med vår underbara laserteknik. Och vi kan då mäta både att det är rätt gasmix och att den är gastät med 2 produkter på samma linje. Du får det automatiserat, vi ger inget svinn, testad produkt går ut till fabriken eller går ut till affären. Det ger ett effektiv produktion och det ger en säker produktion.
Här är en. Och som ni ser så kan man använda tekniken på flera olika sorts förpackningsformat. Allt från flaskor till påsar till små glasflaskor till kötttråg. Och det man har då är en produkt som ser ut som denna som man sätter ovanför linjen. Vi ger alltså med vår teknik 100% kvalitetskontroll. Den är helt automatisk. Det ger en ökad effektivitet och det blir kostnadssmart. Och vi gör det genom två produktlinjer. En som vi kallar gasspekt. Som mäter genom förpackningen och mäter det som man kallar headspace. Mäter att det är rätt gas i förpackningen. Och den andra serien som vi kallar leakspekt som mäter just att den är gastät. Och den mäter då om det läcker ut något ur förpackningen. Typiskt koldioxid. Om vi tittar då våra lite portfölj så har vi utgår från en och samma sensor. Men genom att paketera dem lite olika så når vi olika applikationer. Det vill säga olika förpackningsformat. Vi har gasspekt, där har vi vår grundsensor som vi har både inom livsmedel, läkemedel och dryck. Vi har också en dryckbåge där man kan mäta den här sortens förpackningar. Och vi har en trågsensor som vi säger som handlar om att mäta ovanpå tråg som där man bara har en film som man ser igenom. Vi har en serie med läcktestning där vi har en hel modul där vi då detekterar CO2. Och vi har också ett komplett mätsystem. Och denna säljs genom en tysk aktör, Witt, som är väldigt erkänd på denna skyddande atmosfär och mycket gasmixrar. Och det är då ett benchtop-system. Besök gärna vår monter, där har vi med en sån, så kan ni komma och mäta. Tittar vi på marknaden så delar vi in den i tre segment då. Livsmedel, det handlar om kött, färdigrätter, frukt, grön, kaffe, babypulver, dryck, läsk. Vatten, öl, vin, moserant vin, läkemedel, mycket vialer, men även sprutor, näringsvätskor, tabletter. Jag har redan nämnt att vi har, på livsmedel så uppskattar man att det är 500 miljarder förpackningar per år. Och vi uppskattar att det finns 100 000 förpackningslinjer per år bara för livsmedel. Dryck, också en jättemarknad. På varje minut så säljs det 1 miljon vattenflaskor. Inspektionsmarknaden på läkemedelssidan värderar man till stor, väldigt omfattande. Och det här är växande marknader mellan 4-7% lite beroende på segment. Så det finns en stor marknad där ute som behöver vår kvalitetskontroll. Vi har valt en affärsmodell där vi står för själva tekniken, komponenten, själva lösningen. Och den levererar vi till maskintillverkare och inspektionsbyggare. Som sedan levererar ut till fabriken. Och fabriken producerar då ett läkemedel eller livsmedel eller dryck. Och genom den här affärsmodellen så är vår kund maskinbyggarna. Det är en smart modell för det gör att vi som en liten aktör i Sverige kan leverera till en global maskintillverkare som levererar ut globalt. Då når vi ut globalt med vår produkt. Men vi har bara en kund som vi levererar till. Det ger oss bra support och service till vår kund. Men ändå en global räckvidd. Och det här är bara ett exempel på en kund. Så genom att då lägga till ytterligare i varje segment på livsmedel, läkemedel och dryck. Så ser man att vi har en väldigt skalbar affärsmodell. Som möjliggör att vi som liten aktör kan nå ut globalt och till många olika marknader.
Konkurrerande metoder handlar ju då om det jag nämnt här med stickprovskontroll, förstörande tester. De är kostsamma. Det finns vakuummetoder där man lägger ner förpackningar och suger vakuum för att se om den är tät. Det finns vattenbad, mycket vattenbad ute i fabrikerna där man trycker ner förpackningar och ser om det bubblar. De här är inte automatiserade utan de är förstörande, kostsamma, ger stickprover. Långsamma, går inte att få till inline. Sen finns det några icke-förstörande metoder och en är då en sån här fluorescerande metod där man stoppar ett fluorescerande objekt inne i förpackningen och lyser utanpå. Vi ser några sådana här, men de fungerar främst i labbmiljö för vi konsumenter vill helst inte ha kemikalier okända i våra förpackningar och man vill, det kostar. På lasersidan där vi befinner oss finns det två aktörer, en italiensk aktör som jobbar mot dryck och en amerikansk aktör som jobbar på läkemedelssidan med tre aktörer i världen. Och vi är ledare i prestanda. Vi är också de som inte är förpackningsspecifika utan vår lösning når många olika områden. Så vi har ett tydligt försprång. Så var befinner vi oss då idag? Vi har en tydlig strategi och affärsidé. Vi jobbar med sensorer och system inom tre marknader. Livsmedel, dryck och läkemedel. Vi jobbar med långsiktiga volymsavtal men också styckvis försäljning till våra kunder. Vi jobbar också med att löpande utvärdera och utveckla nya applikationer. Det kan vara nya förpackningsformat eller produkter. Men på läkemedelssidan är där vi är främst etablerade och det handlar om den här sortens förpackningar, vialer. Här är vi teknikledande. Vi har ett bra avtal med en bra integratör som löper fram, ett exklusivt avtal som löper fram till september 2021. Vi är en efterfrågad metod. Man märker att fler och fler knackar på dörren. Och vi har valt att 2020 kommer vi genomföra en instrumentsatsning för att också ha ett benchtop-system. Vi har också kommit till en mognad med tekniken där vi nu finns i en regelverksrekommendation. Om man tittar där på United States Pharmacopedia så rekommenderar de till och med laser headspace analysis. Och det är ett väldigt erkännande för vår metod. Det visar att vi har nått en lång väg. Och här, det öppnar ju verkligen marknaden. Så att vi ser fram emot det. Tittar man på livsmedel som typiskt är steget efter. Där är vi, har vi unika lösningar på marknaden. Vi jobbar då med headspace analys som vi pratar om. Tråg och påsar har varit fokuserade. Det handlar om den här sortens påsar. Vi har också jobbat med läcktestning. Det var något vi lade till för ett år sedan. Och vi fick vår första volymsorder här i här året. Och det är väldigt glädjande. Vi har en avtalskund även här. Och vi ser framtidigt också ett möjligt tillägg i EUs regelverk. Typiskt så ligger livsmedelssteget efter läkemedelssidan. På dryck, också ett något vi lade till för ett år sedan. Så har vi tagit fram kompletta lösningar med en båge som vi kallar det. Vi har börjat sälja ett antal sådana här sensorer som nu finns ute. Vi har tagit fram en integrationsmodul för att slippa gå in i exklusiva avtal och mer ha mer in-house hos oss. Och vi har ett pågående instrumentprojekt med en kund. Men det finns ett bredare Gasporox än bara förpackningsanalys och det hoppas jag att ni kommer höra mer om. Det finns en stor potential i själva grundtekniken med laser. Och där har vi valt att bilda ett dotterbolag GPX Medical och vi har en egen vd här, Hanna, som står för den delen. De är ett eget team om fem och kommer att hålla en egen presentation här. De befinner sig nu i en förberedande fas 2019 och 2020 och det finns två ägare, varav Gasporox äger 60% och är moderbolag. Man jobbar då med ett mål om att bli ett fristående bolag, redo för egen kapitalisering och industrialisering. Och ni kommer att höra mer om det här om ni kommer att lyssna på Hanna 14:10, vilket jag uppmanar er att göra. Det finns även ett intressant projekt inom materialanalys. Där jobbade vi förra året i ett kundlett projekt med en stor aktör inom läkemedel som nu utvärderar tekniken. Den presenterades här på en konferens i USA precis här i oktober. Och vi, Gasporox, jobbar med en förstudie finansierad av Vinnova för att utvärdera vad har det här för potential. Men vad är då vårt fokus 2019? Utan vi hade en tydlig mål. Vi sa att vi skulle nå ett positivt rörelseresultat enskilt kvartal. Och det glädjer mig att berätta att vi idag, när vi lanserade vår kvartalsrapport, nådde detta. Så det är ett mål som har varit stort för vårt bolag och något vi har satsat på länge. Vi har jobbat med fler avtalskunder. Det är också något vi har nått i år. Vi har fler etablerade segment. Också något vi har nått. Läcksensorn ska vara i serieproduktion. Också något vi har nått. Dryckesensor ska finnas på marknaden. Något vi har nått. Trågsensorn.
också något, där är vi pågående, jobbar intressanta projekt. Vi ska utvärdera materialanalys. Det är också pågående, löper fram till juni nästa år. Och GPX Medical ska vara ett fristående bolag redo för egenkapitalisering och industrialisering. Och det kommer ni höra här i eftermiddag. Att det är mycket positivt sker där. Så där går vi helt enligt plan också. Och här är ett citat från vår ordförande som också finns säkert här någonstans. Och det glädjer mig att han ser. Vi sätter ambitiösa mål, men vi levererar dem. Vi följer plan. Och det är någonting som ett signum för Gaspar också. Vi sätter höga ambitiösa mål, men vi levererar också enligt dem. Tittar vi då på ekonomin så har vi ett kvartal som vi pratar om. Och där är det ju då blandning mellan Gasporox och GPX Medical. Lite att blanda äpplen och päron. Utan vi sätter målen för Gasporox. Så här ser man då att vi har nått en omsättning på 5 miljoner för tredje kvartalet. Och därmed positiva siffror. Tittar man på tre kvartal så har vi också ökat omsättningen avsevärt. Jämför man med 2018 så har vi under de här första tre kvartalen ökat försäljningen 50% jämfört med helåret. Så det är tydligt att vi hela tiden ökar vår försäljning kraftigt. Aktien. Stabilt och säkert skulle jag beskriva det som. Inga jättestora hopp eller nedgångar, utan våra aktieägare sitter ganska stilla. Det är en väldigt spännande aktie. Vi har 6 miljoner aktier, cirka 1000 aktieägare och ett börsvärde om 60 miljoner. Största ägare är Norsk Elektrooptik, ett norskt partner och tillika teknikpartner, 37%. Ork Karton, andra största ägare och tillika kund. Styrelsen, en kompetent, stark styrelse ledd av ordförande Tore Gimse då, som också representerar Norsk Elektrooptik. Annars mycket kompetens inom förpackningsindustrin, försäljning av maskinlinjer etc. after sales. Vad håller då framtiden? Jo, vi har gjort en plan 2020 och det handlar om fortsatt stark tillväxt. Försäljning är vårt fokus. Fler avtalskunder och leveranser i volym. Att våra projekt utvecklas väl och leder till långsiktiga avtal. Vi kommer också göra en instrumentsatsning där vi gör ytterligare fler, kompletterar vår GPX-serie vidare. Vi kommer också fokusera verksamheten med förpackningar i fokus. Ni har lärt er här att det finns ett bredare Gasporox än just förpackningar. Men vi kommer att lägga ett fokus på förpackningar. Och det är inom de områdena som vi ser fortsatt tillväxt. Vi kommer positionera oss inför en expansion inom läkemedelsinspektion. Ni hörde där att vi har satt idag i ett exklusivt avtal. Samtidigt finns vi nu omnämnda i regelverk. Det här ger oss en väldigt god position på marknaden och den ska vi ta. GPX Medical har en plan om kapitalisering 2020 och Gasporox kommer under 2020 göra en exitplan hur vi ska hantera detta kopplat till vår fokusering av verksamheten. Ytterligare så kommer vi färdigställa förstudien om materialanalys och även där göra en exitplan, det vill säga en plan för hur vi ska hantera det för att fortsätta fokusera verksamheten. Vår vision är att alla förpackningar packad i särskild gasmix ska kontrolleras med Gasporox lösning. Och det är dit vi tar. Vi är framtidens teknologi och framtidens lösning som vi behöver. Men det är en ny teknik som ska in på marknaden och det tar lite tid. Men steg för steg så rör vi oss dit. Så varför ska man då investera i Gasporox? Jo, vi jobbar ju mot flera stora växande marknader. Vi har en unik produkt och vi har en ledande position. Vi jobbar med tydliga och strategiska mål som vi sätter och följer. Och vi jobbar mot hållbar produktion och det är det vi alla behöver. Man har pratat mycket om klimatsatsningar inom flyg och äta mindre kött. Men produktion, det är väldigt viktigt för alla oss att vi får till en hållbar produktion. Och här är vi en nyckel. I tillägg så har vi ett jätteintressant dotterbolag, GPX Medical, inom medicinteknik som har en enorm potential. Och jag uppmanar er att lyssna där på Hanna. Inom kort. Med det så vill jag tacka. Följ oss gärna på Instagram, Twitter och Facebook var vi finns. Vi försöker dela med oss av vår resa och bjuda in till den. Tack. Märta, välkommen hit. Du satt ett ambitiöst mål om att hålla presentation i 20 minuter. Du klarade det. Inklusive applåd var det right on spot. Så att du nådde det målet. Vad härligt. Mm. Jag måste säga grattis till den här första kvartalsrapporten med svarta siffror. Tack. Hur gör man? Hur gjorde ni? Man har rätt team och man har rätt produkt och man jobbar fokuserat. Och sen så ger man sig inte utan man bara fortsätter. Och
ja, vi är ett komplett bolag i en liten skala. Vi har säljare, vi har produktion, vi har liksom IR-hantering, ekonomi, ledning, R&D. Med rätt personer så får man till det. Och vad var det som tog er över gränsen här nu då? Ja, men vi har jobbat långsiktigt med att få rätt avtal med rätt kunder. Och det ibland har gjort att vi springer inte på alla bollar utan med rätt kunder. Och det här har gett oss i en position där vi nu ser hur vi skalar upp år för år. Och det är strategiska satsningar och rätt fokus skulle jag säga. Och rätt produkt. Det handlar ju om att det finns en kärna, att det finns en marknad för en produkt. Och det visar vi här att det finns. Jag läste en intervju här med er nya styrelsemedlem som kom in här i september. Och han sa att ni verkar i ett mycket intressant område som står inför en stor förändring och en kraftig tillväxt. Nu får du svara på vad någon annan menar. Men du får svara på det i alla fall. Vad menar han? Nej, men det är väl just att produktion, nu pratar han om livsmedel, att vi står inför en förändring, att vi måste hushålla bättre med det vi producerar. Saker som produceras måste ut till oss konsumenter. Vi kan inte ödsla med jordens resurser på det sättet vi gör, utan en hållbar produktion. Nu är fokus väldigt mycket plast, men det är också plasten som gör att sakerna inte slängs på vägen. Så det är en avvägning där att inte lagom mycket, rätt portioner, man köper bara det man behöver. Det ska hålla en kvalitet hela vägen fram tills det konsumeras. Det ska inte slängas på vägen. Och det är hela industrin måste ställa om för det här. Så måste jag fråga, jag kan tycka själv så här, skyddande atmosfär, det låter lite läskigt, som att det är något konstgjort liksom. Men vad kan man säga om det? På engelska säger man ofta protective atmosphere. Och det är ju egentligen en mycket finare beskrivning. Det här är liksom skydd, alltså den beskyddar. Så skyddande atmosfär låter nästan lite läskigt. Men beskyddande atmosfär, det låter ju snarare som att man säkerställer det. Nej, men visst, och det är ju någonting vi märker att många inte är medvetna om faktiskt, effekten som det här. Och det finns i alla våra kylskåp, jag lovar, öppna ni så finns det där. Det är allt från ost och skinka till köttbullar till salladen liksom. Så att vi behöver det, men vi behöver också då en bra kvalitetskontroll av det. Och nu står du här idag inför de här investerarna. Varför är det bra läge för dig att komma hit? Ja, men vi följer vår plan här även här, utan vi brukar säga två gånger om året så presenterar vi, och nu sammanföll det väldigt väl också med vår kvartalsrapport, och vi brukar då vara tydliga med att presentera vad som har hänt i bolaget och vad som sker och ge en uppdatering. Så nej, men vi tycker att vi trivs med att ha en nära dialog med våra aktieägare och försöker vara så transparenta vi bara kan, och det är därför vi också har de här Instagram- och Facebook-kontorna så där vi lägger ut lite vad som händer och pressmeddelanden. Vi har gjort en informativ årsrapport etc. Så, Men nu kanske sitter folk här som är jättenyfikna på er men inte äger er än. Så då undrar jag, vad gör det till ett bra läge att gå in i er idag? Ja, men, vi har ett börsvärde på 60 miljoner och vi är ett 2-1 skulle jag säga. Men bolaget är det. Så det finns ju en enorm potential. Jag tror vi har gått lite under radarn. Så att vi jobbar ju helt rätt i tiden. Vi har en intressant produkt, jobbar mot en intressant marknad. Vi visar att vi levererar det som har sagt. Så det, alltså ett bolag med substans, hjärta, långsiktighet, stabila ägare. Vad mer kan gå fel? De har allt helt enkelt. Jag såg någon arm i publiken, så vi tar in några publikfrågor. Och jag repeterar frågan innan. Varsågod. Och en utmaning. Ni kommer från Lund precis som Tetra Pak, och den här mannen beskriver er som ett Tetra Pak i gasform. Har ni den potentialen att bli så stora? För det första så ligger vi på Åkerlund och Rausings gata varje dag som vi kör in. Så det är väl ett första steg. Vi sitter i lokalerna där Tetra Pak en gång satt. Så att vi har ju satt ribban högt. Nu ligger vi lite olika marknader. De säljer ju hela linjer och lösningar och material. Vi är kanske en mer nischad produkt. Men att nå ut lika brett. De är ju ändå, om jag får säga bara, men inom dryck och vätska och så. Vi tänker bredare. Vi ska ha vår lösning i dryck, fast, flytande, pulver etc. Så att mer nischad produkt, men en bredare spridning skulle jag säga. Där ser man. Och jag såg en hand till här också. Lagerhållning
Ni kollar produktionen, men vi pratar om hållbarheten hela vägen hem till kund. Är det inte stor risk att det är det inte risk att det händer någonting i butik eller under transport eller så? Ja, men du har helt rätt i att det finns ju flera steg kvar i värdekedjan för att man ska... Idag så är det i fabriker som man kvalitetskontrollerar typiskt, och sen har man inspektörer till exempel i affärer. Vi har satsat på fabriker för det är där det finns ett regelverk, det är så det ser ut idag. Men om man säger ren vision så ser jag ju att man även kunde testa dem senare i ledet. Mm. Och en fråga till. Finns det någon eftermarknad på det här? Tilläggsförsäljning eller serviceförsäljning? Finns det eftermarknad, tilläggsförsäljning, serviceförsäljning? Ja, det är faktiskt något vi har jobbat rätt mycket för. Förut sålde vi mest bara sensorer och liksom kamma hem från det. Men nu har vi lagt till mer kompletta erbjudanden med supportavtal och serviceavtal. Och det kan vara uppgraderingar av sensorer och sådär. Och gjort en after sales-modell. Och vi ser hur våra after sales säljer mer och mer det här året. Så ja, det finns det. Hur stor del kan det bli? Om man ser långsiktigt om 5 år. Ja, det... Mm. Här har vi en smart kille. Han säger det är bättre marginaler på eftermarknaden. Ja, vi har faktiskt inte värderat hur det ser ut långsiktigt längre fram så. Men vi ser ju att vi har en bra marginal på eftermarknad. Och vi ser att det finns en tydlig eftermarknad också. Ofta så gör vi avtalsförsäljning. Så där kokar vi liksom ihop det. Både sensorer och efterhandling och support. Så det är lite ibland svårt att mäta att just det här delen står för eftermarknaden, utan man går in som en avtalskund och den kommer årligen. Båda. Eller service, båda. Båda. Mm. Mm. Ja, ja. Oh, det är så många armar här. Ja. Just det, ni ska mäta med laser inuti förpackningen, men den ska också gå igenom förpackningsmaterialet. Hur funkar det att mäta andra material som kanske inte är en liten genomskinlig plast eller så? Vi klarar mycket mer än bara genomskinlig plast. Jag brukar säga att gränsen går ungefär vid chipspåse. Vi klarar inte metallfilmer som en kolaburk eller så, men vi klarar en chipspåse. Och det handlar lite, ibland krämar vi på lite mer på lasern och ibland behöver man lite längre mättid. Och det är därför vi säger att vi tar fram olika koncept för olika förpackningsformat. Men tekniken klarar mer än bara genomskinliga förpackningar. Och på tråg till exempel har man ju bara en sida där man har access. Och då går vi både ner och studsar tillbaka och tillbaka fram. Så igen. I framtiden, om man vill mäta genom andra förpackningar, hur gör man då? Är det stickprov som gäller? Ja, dels är det stickprov, men det vi ser att vi når de förpackningarna också är på läcktestning. För då kollar vi om det läcker ut CO2. Och genom, då når vi även förpackningar som kan ha då en metallbarriär. Oftast är det så att många förpackningar som har kanske en metallfirm, till exempel olika kartonglaminat och så här, de har oftast en plastkork. Då kan man tänka sig att man går igenom den. Mm. Var det någon mer arm kvar? En till kort fråga. Kan du säga något om exitplanen för GPX? Kan du redan nu säga något om exitplanen för GPX? Hur ska det gå till? Nej, det kan jag faktiskt inte. Utan som jag sa där så är det planen för 2020 att göra exitplanen. Så under 2020 kommer vi gå ut med den. Mm. Ja, sista frågan, superkort. Materialanalys, det väckte spännande frågetecken. Ja, det handlar då om att inte mäta i förpackningen utan att mäta själva materialet. Och då handlar det om läkemedelssubstrat, alltså tabletter eller de här flaken som man gör tabletterna av. Och genom att mäta det så kan vi då mäta porositet. Och det är porositeten som styr hur mycket det sprids upptagningstiden i kroppen. Så det är en väldigt intressant parameter för läkemedelsindustrin. Och vi jobbar ju en förstudie där nu för att se vilken potential har det, vad kan man med tekniken, hur ska vi förvalta denna på ett lämpligt sätt. Det finns mycket att utforska får vi säga. Och vi får se att ni får ta med resterande frågor ut till Marta som står i Company Corner där. Absolut. Utanför, eller hur? Och så tackar vi dig med varma råd. Tack.